Nu så ska vi titta på ett ganska långt reportage som handlar om två killar under deras sista termin i grundskolan. Och de heter Tom och Conny och de bor i ett samhälle utanför Göteborg. Redan på mellanstadiet så började gnissla mellan skolan och de här två grabbarna och det blev bara värre och värre för varje termin. Nu i våras under vårterminen i nian så var det sista chansen för skolan och kanske också sista chansen för Tom och Conny. Det ska vara, är det nog bra? Är det det som vi vill ha? Men du har varit med nu, får vi se här, där är minus. Och det har tydligen blivit förnicklat här på minussidan. Det är måndag den 28 januari. Klass 9A på Kyrkbyskolan i Nödinge har laboration i elektrokemi. För de tekniska killarna i klassen är det här rena julafton. Men som vanligt är det några elever som saknas. Jag skolkar rätt mycket, är det många, 5 stycken ungefär. De går nästan aldrig på lektion. Hur ofta ser ni dem här då? Man ser dem varje dag, de är på skolan idag, men de går på lektionerna. Conny är en av dem som skolkar mest. Och den här lektionen sitter han i kafeterian och spelar kort istället. Ja, då var du inte på lektionerna på förmiddagen här, eller varför inte då? Ja, kände inte för dig. Tycker du inte om kemi eller? Nej. Connys kompis Tom skolkade mest i klassen tidigare, men nu har han fått anpassad studiegång. Han jobbar 4 dagar i veckan på en verkstad och några timmar varje onsdag studerar han svenska och matte tillsammans med en speciallärare. Andra terminen i 7 fick jag anpassa studion. Tror du att det var för din egen skull eller tror du att det var för att du var för bråkig i plugget? Nej, jag höll på att stöja mycket så frågade han för att vill jobba då och det tackar jag ja till direkt då. Men kändes det inte lite som de ville bli av med det då? Nej, det var bara gött att bli av med dem med tycker jag. För vissa elever kan det vara ett lyft att få en anpassad studiegång, det kan det faktiskt vara. Och det, om du nu nämner Tom så kan man säga att för honom har det varit väldigt bra va? Han har alltså blivit, tycker jag, en både gladare och positivare kille efter att han fick börja jobba va? Han kände att han gjorde någonting som var meningsfullt. Och jag menar, skolan ska ju inte bara lära ut de grundläggande färdigheterna i att räkna och skriva och sånt. Utan vi ska ju också lära dem att bli bra människor. Idag är det sista dagen också som ni ska lämna in era ansökningar till gymnasiet. Har du sökt några linjer? Ja. Bygg och anläggning tog jag första. Och sen då? Ja, andra tog jag träteknik och sen tog jag fordon. Mm. Vad tror du? Kommer du in på någon av de där linjerna då? Ja, fordon kommer jag väl in på med de andra två. Du har för låga betyg då eller? Mm. Hur mycket ska man ha för att komma in på byggteknik då? 2,9 tror jag det var. Vad tänker du om det nu då? Jag har ingen aning. Du tycker inte att det har varit bättre om du har läst, gått lite mer på lektionerna och kanske kom in på den där tekniska? Det är bättre. Det är lätt att säga efteråt. Vad är det för ämnen som du tycker bäst om och vilka tycker du sämst om i plugget då? Gymnastik är bäst. Håltimma. Mm. Men nu då? Nu har du ju knappt gått grundskolan. Kan du allt som du tycker att du behöver kunna då? Ja, det är ju matte jag behöver nästan kunna och skriva då. Man behöver inte mycket mer. Mm. Vad kom det sig att du var trött på skolan då? Jag tyckte inte om lärarna så. Sluta övrigt. Om man uttrycker det så. Var det svårt att hänga med ibland i vissa ämnen också? Ja, för det var svårt när jag var liten och så. Så jävligt mycket mobbar och så åkte allt på stryk på resten och så. Kommer du ihåg hur liten du var när du först började tycka att det var tråkigt att gå till skolan? Ja, det var när... Ja, 3:an tror jag det började. Jag tyckte jag var matte. Nej, jag åkte jävligt mycket ut då. Det var då jag fick speciallärare och så. Så fick jag snacka mycket med psykologer och grejer. Vad gjorde du för någonting då så du inte fick vara med på lektionerna? Jag höll på att stöja hade mig. Jag pratade för mycket och skötte mig då. Så åkte jag ut. Fick hem sådana här lappar som... För jag hade skött min skola fick jag ge dem till morsan. Så skrev läraren i dem. Tom har skött sig då till exempel. Och annan gång så kanske hon skrev att jag hade skött mig dåligt. Så kom man hem så blev det på lidande timmar och kött. Så. Men sen var det över. Vad tycker du om det idag? Nej, det är ingen fara nu. Jag lever livet som jag tycker det är skönt.
ska snart ta sin sista kliv. Ska dina barn, ska dina barn. Och folk som tror på silver och guld ska snart få stå stått i skuld. Och ska dina barn, ska dina barn. De stora blir större för varje dag. Tom är på väg till sin socialsekreterare för att diskutera framtiden. Under en period i fjol drogs han med ett ungdomsgäng som sysslade med inbrott och stölder. Också Conny kom på fel kurs och de var ute allt senare och senare på nätterna. Det hela kulminerade under nyårsnatten i en meningslös skadegörelse på kyrkbyskolan där fönster för över 40 000 kronor krossades. Tom sparkade och sparkade tills han skar sig så illa att han måste föras till sjukhus. Ja, det var under jullovet som de hade varit här några stycken och slått sönder rutan. Vad känner man då? Finns det något försvar egentligen för det? Nej, försvar finns det ju inte för själva handlingen. Men när man ser på vilka det är så kan man ha kanske en viss förståelse för det. Om man kan misstolkas rätt då. Först var det ju lynchstämning ungefär. Får vi tag på dem så är det liksom kört för dem. Men ungarna då tycker ju det är för jävligt då. Det är skolans pengar som man får betala rutorna för och nu får vi inte rösta upp kanske kafeterian och så. Det är ju liksom det de ser då. Det är ju det är hårt. Har klasskompisar och skolkompisar så här visat det för Tom och Conny också? Ja, det har de visat. Helt öppet. Och mot oss också. Och föräldrar har reagerat och liksom och protesterat helt öppet. Tror du att den reaktionen har gått fram till Tom och Conny ordentligt så att det har känts olustigt, tillräckligt olustigt för dem efteråt? Nej, det är jag helt övertygad om. Det är inte nog med att vi har haft långa diskussioner med dem och att alla elever på skolan har diskuterat, utan kriminalpolisen har också varit inblandad, va? Och manglat pojkarna då under ett antal timmar, va? Så nog har de fått känna av att det där var inget bra. De sover dåligt några nätter, tror du? Säkert, säkert. Conny är ju en mycket mjukare kille, tytan i alla fall, så han skäms ju helt öppet liksom och ber om ursäkt vad han gjort då, till oss då, att fan, det var jävligt dumt egentligen. Så det är ju båda skäms nog, men det visas på olika sätt då. Ångrar du dig? Ja, det är klart du gör det. Du då, Tom? Ja, det är klart man ångrar sig så, fan man ska få pröjsa stålar och annat för det. Du har sagt att du ska skärpa till det nu och bli en bättre människa. Ja, jag ska försöka med det. Hur då? Hur då? Ja. Då ska jag sluta med alla dumheter och så. Tror du fixar det då? Ja, jag tror jag grejer. Jag hoppas det som att det kommer in i fel spår igen. Har du tänkt på det att du faktiskt skulle kunna, om du gick in för stenhårt, att du faktiskt skulle kunna öka dina betyg så du kommer in på byggteknik som du vill in? Ja, tror jag. Vad är det för ämnen som du känner att du skulle kunna bli, kanske få ett bättre betyg i om du satsar hårt nu de här sista 2-3 månaderna? Svenska kanske. Gymnastik, va? Ja. Vad har du för betyg där nu? 2, va? I både svenska och gymnastik, eller? Nej, jag har 1 i svenska. Ja. Tror du att du kommer att fixa det? Du vill gärna, men tror du att du liksom kan vara så bestämd så att du går in för och verkligen höjer en 2-3 betyg, kanske 4 betyg som du skulle vilja? Kanske, om jag har riktig vilja till det. Jag slutar så fort jag blir 16 och slipper den här skiten upp. Men du är ganska bra på matte till exempel, men du är lite sämre på att läsa och skriva och så. Är inte det jävligt viktigt att kunna det? Att kunna skriva, bara jag kan läsa vad det står och så jag skriver så. Skitliga alla andra, tycker jag. Tack. Träffar Tom nästa gång i mitten av april sitter han på en parkbänk i Nödinge centrum.
Samma dag som han fyllde 16 slutade han både på jobbet och i skolan. I ett par veckor hade han ett arbete som han själv ordnat. Nu gör han ingenting. Men du har ju skolplikt egentligen. Nej, skolplikt har jag egentligen. Jag har verkligen inte slutat skolan. Så de sa att jag två och slutat skolan, men jag bryr mig inte. Vad gör du nu på dagen? Jag är ute och fiskar och skjuter gevär. Och sitter här på torget? Ja, med polarna som inte heller har något jobb. Det är inte ganska trist att inte ha något riktigt ordentligt att göra på dagen? Jo, vi har ju roligt varje dag. Om man är ute och skjuter och så är det ju kul. Hur länge kan du hålla på så då? Ja, det märker vi. Det är ju bara en och en halv månad kvar till de andra polarna slutar skolan. Eller slutar tills de har sommarlov. Så blir det lite roligare. Skolan då, vad säger de om det här? Nej, de gnetar och de vill ju egentligen ta tillbaka mig. Det är bara för att de ska ha något att gnälla på mig. De har alltid varit på mig då. Det är bara för att de ska ha något att gnälla på mig. Du menar att de bryr sig inte om dig i alla fall? Nej, men de vill bara dit mig bara för... Ja, jag har varit så jävlig där. Det är väldigt konstiga siffror, va? För Conny däremot verkar det ordna sig bättre. Efter åtalet för skadegörelse insåg både hans föräldrar och de sociala myndigheterna att någonting måste göras. Och nu har han fått plats på ett tonårshem i Vänersborg där han både bor och går i skolan. Var det någonting du ville själv där och komma hit och plugga och bo ett tag då? Ja, tyckte det skulle kännas bra att komma bort då. Hur tycker du det funkar här? Bra, det är bra. Så du trivs bättre här än vad du gjorde för någon månad sedan hemma då? Nej, det är ju roligare hemma är det ju. Men det kan ju bli lite långtråkigt här och så, men det är ju bra att säga till om man gör något. De flesta av de elever som kommer hit har tappat taget redan i tvåan, trean. Och sen har de gått dit under mellanstadiet. Sen under högstadiet har de oftast sparkat bakut och inte tyckte det var någon idé att gå dit. Då får jag ta på en helt annan väg. Lura i dem kunskapen. Och då växer de. Och börjar tycka att det är roligt. Så när de kommer hit får de skriva vilka skolämnen som är roliga. Det är oftast inga. Rasterna. Sen så börjar det så smått. Och de börjar tycka att vissa saker är roligt. Och så småningom så hänger det med. Jo, jag kommer ihåg Conny när du kom hit. Mm. Fick du göra ett test för mig. Mm. Jag skulle kolla vad du har missat. Mm. Och så fick du bland annat skriva upp vilka ämnen som du tyckte var tråkigast och jobbigast i skolan. Vilka var det? Ja, svenska och alla SO-ämnen och så. För när vi tittar på denna nu så gjorde du ett lästest. Vi kollar hur fort du läste. Mm. Och så ser vi att du läste ungefär 60 ord per minut. Mm. Och du hade en massa bockar i kanten. Du förstod inte riktigt frågorna. Mm. Och sen så frågar jag dig när du slutade läsa läxorna. Mm. Du sa att det var redan i sjuan. Mm. Och det ser jag ganska tydligt här. För dina läxor måste ta flera timmar om dagen. Mm. Om du ska kunna lika mycket som de andra kan. Som läser mycket och har lätt för att läsa och läser fort. Så jag förstår mycket väl att du slängde böckerna i väggen. Mm. Så du vet att vi har satt upp att du har en lästimma på måndagen. Mm. Och vi har varit på biblioteket 3 gånger och lånat böcker. Och du har börjat läsa böckerna också. Mm. Så om vi gör ett nytt test nu så ligger du någonstans på 85 ord. Du har alltså ökat väldigt mycket. Du gör inte så många fel heller. Så det är inte konstigt när jag frågar dig vilka ämnen som du nu tyckte var roligast. Att det plötsligt börjar dyka upp vissa ämnen. Du sa religion. Du sa barnkunskap. För det beror ju egentligen enbart på att du läser bättre. Matten däremot har du alltid tyckt vara rolig. För det har inte varit så mycket att läsa. Mm. Så jag vill försöka få dig att fortsätta att läsa. Mm. För då har du
ganska lätt för dig sen. Då blir allting mycket roligare. För när man kan någonting, som du sa om kemin, då är det mycket roligare. Mm. Ja, ja. Det är bra. Ska fortsätta att kämpa. Mm. Och nu då? Känns det som att ni har nått dit ni ville? Nej, det kan man ju inte säga eftersom Tom så att säga går på lösen, mer eller mindre, och inte är i skolan. Så klart att vi inte är nöjda med den situationen. Vad det gäller Conny så är vi ju nöjda därför att Conny mår bra på att vara på den skolan han är nu. Och då får vi också vara nöjda. Men det är klart att vi skulle varit gladast om vi hade hittat lösningen inom vår egen skola, va? Så lider den 18:e terminen för kyrkbeskolans 9:e klassare mot sitt slut. Vemod över att lämna klasskamrater och lärare blandas med spänning och förväntan över det nya som ska hända i livet. Tom var med en stund men gick snart därifrån. Det var tråkigt uppe vid kyrkan och så orkade inte med det. Så gick jag. Men jag har ju gått i samma klass i 9 år nu nästan. Ja, men jag har ju inte varit med på lektionerna så innan också. Det är ingen idé att vara med där eller? Varsågod Peter. Tack. Och på Sparregården hade man sin egen skolavslutning. Också Conny. Ett premium och ditt slutbetyg. Jaha. Hur ser det ut tycker du? Ja, det ser bra ut. Förvånansvärt bra. 4 och 3 och ingen etta i alla fall. Det är jag glad över. 2 och 6 eller något sånt. Vad hade du innan då? 1 och 9. Så det lär rätt bra. Ja, det är en rejäl höjning det på en termin bara. Hur ser det ut med läshastigheten nu då? Den har ökat. Så att han läser nu 130 ord. Så på några få månader här har han lärt sig läsa mer än dubbelt så snabbt som på 9 år i den vanliga skolan. Ja, men han har fått kämpa för det. Det har varit mycket piska i början och lite mera morot i slutet. Du har ju tänkt skaffa dig en utbildning nu och bli snickare eller kanske lastbilschaufför eller någonting sånt där. Men Tom har inga riktiga sådana planer direkt. Mm. Tror du att han kommer att få något jobb och har någonting vettigt att göra? Ja, jag tror att många som sen faktiskt. Så är det ju för många. Jobb kanske, för om jag tuttar han får bra jobb. And you came and opened me, and now there's so much more I see. And so by the way, I thank you, and if you never go away, where they close your eyes and know these words are coming from my heart. Keep smiling, keep shining, know you can always count on. Ja, vad har hänt sen i somras då? Ja, Conny som gick på tonårshem i Vänersborg, han har kommit in på fordonsteknisk linje på gymnasiet och han trivs bra där, säger han. Tom hade beredskapsjobb i somras, men nu är han arbetslös sedan ett par månader tillbaka. Och det är klart att utan yrkesutbildning och utan grundskolekompetens så är man inte särskilt eftertraktad på en redan förut kärv arbetsmarknad.